här kommer vi aldrig. Är någon gång du kan lyckas med dig med vår träskille här? Och så tar vi en till. Bra! Härligt! Oj, oj, oj. Jag är tränad. Kom igen, kom igen. Håll balansen, håll balansen. Håll balansen. Tre till. Bra. Två till. Håll balansen. Bra. En till. Bra! Tryck då. Bra! Bra, kom igen, kom igen, kom igen. Ja, det är bra. Det var starkt det där. Fan du.